2340 för matte 2b och matte 2bc. Och 2440 för matte 2a. En musikklass gör en musikal. Tidigare erfarenheter har visat att om priset per biljett är x kronor så säljer man A-biljetter där A är lika med 400 minus 2x. Klassens utgifter är 700 kronor. Hur många biljetter säljer klassen om de kostar 50 kronor? Vi kan börja med den. Så hur många biljetter säljer de? Så har A, det här är A-biljetter, är lika med 400 minus 2 gånger 50. Så har vi A är lika med 400 minus 100, så har vi 300 stycken. Det här är A-frågan. B-frågan. Förklara varför vinsten kan beskrivas med funktionen den här då. Vinsten, Vx, vinsten, V, är lika med hela tiden intäkter. Minus utgifter. Hela tiden det. Så den här är försäljning av biljetter. Och det här är utgifter. Så. Och det här är hur intäkter här. Det här är intäkter. Alltså hur många biljetter säljs multiplicerar med hur mycket kostar det. Och det är därför att V av X nu då är vinsten som man kan beskriva så den här. Så man kan skriva intäkterna. Är lika med X multiplicerar med 400 minus 2X. Så priset på biljett multiplicerar med hur många biljetter som säljs. Och det skulle vi räkna den maximala vinsten. Så ska vi titta Vx först. Ska vi beräkna den här nu då? Så har vi 400x minus 2x upphöjt till 2 minus 700. 7000, förlåt. Så om vi säger att vi har ingen vinst just nu, så vinst är 0. Så skriver jag här. Negativt. 2x upphöjt till 2 plus 400x, jag gör ordning på dem, minus 7000 är lika med 0. 0 vinst just nu. Vi kan börja med genom den där. Det är därför den som vi vet hur man räknar. Har vi negativ 2 där, har vi x upphöjt till 2 minus 200x plus, ska titta om det, 3500 är lika med 0. Och PQ-formel kan vi använda. Nej, förresten, vi behöver inte använda PQ-formel. Därför att den första delen av PQ-formel kan vi redan använda för att hitta symmetrilinjen. Så om vi gör så här. X är lika med negativ. Sen har vi negativ 200 dividerat med 2, så har vi 100. Där är, den här är symmetrilinje. Så när i symmetrilinje hittar vi den högsta punkten, eller högsta vinsten, så har vi, när det är 100, så har vi 400 multiplicerat med 100 minus 2 multiplicerat med 100 upphöjt till 2 minus 700. Är 7000. Och den vänder jag min miniräknare för att räkna den. Jag ska bara göra så här lite. Så. Så. Okej. 400. Multiplicerar med 100. Minus 2. Multiplicerar med 100. Upphöjt till 2. Minus 7000. Och det är 13 000. Max vinst som de har är 13 000.
med den här modellen då som vi har. Så max finns. Så